medling i Vaken med P3 P4. Vi ska strax ha med oss en aktionsexpert och snacka om varför vissa sådana här kändisgrejer över sex. Röda områden betyder ju att vi i Vaken får hålla sällskap ända fram till klockan 7. Det är morgon bland annat. Just det. Ja, är ni klar där eller? Ja. Ja, vad typiskt då. Ja, just det. Ovanligt. Ovanligt. Men det är buss jävla vet du det. Ja, det är nog mycket möjligt. Men vet du, det här är folk i galen. Det är lite här. Det är skit. Jävlar vad de springer. Och då var de här som, nej, jävlar. Ja, vad är det för en gizmo? Ja? 4 kycklingar vet du. Tyst gizmo. Jag sätter inte på höglan. Kan ni gå åt sidan? Nej, jag springer mitt i vägen. Jag står. Ja. Okej. Elias Wiglins är PR-ansvarig på Adlibris. Det är ju klart att det är allvarligt, men som jag tar bort allt som rätt tid är det igen. Dels så är det ju att det är någonting som vi kanske behöver se över, men gör vi tekniska lösningar så kommer tekniken att försvinna och då kanske vi missar andra böcker. Och i så fall är det bättre att man sätter bevara vissa vi behöver göra i det här fallet. Adlibris har nu plockat bort manifestet. Reporter Christian Isch. Det är törsten. Men jag har en känsla av att det handlar väldigt mycket om att vi försöker förstå det och förklara det som vi inte begriper. Så som svar på din fråga så skulle jag nog säga att jag tror att det är konspirationsteorierna som är våra moderna segrare. För där försöker man att förstå det där man inte förstår. Och man kanske tar till ganska orealistiska förklaringar, men man måste ha en förklaring. Alltså, jag älskar, nu erkänner jag igen.